Lektion 1. Äta ute. Jag besökte en ny restaurang nyligen, och jag har några fler frågor om deras meny om du inte har något emot det. Det låter bra. Jag älskar att utforska nya matställen, så jag är nyfiken på att höra om det. Tja, jag provade deras smakrika chicken tikka masala, och jag blev imponerad av djupet av smak. Det låter läckert. Jag har alltid velat prova en verkligt autentisk version av den rätten. Det borde du definitivt. Kryddorna var perfekt balanserade och kycklingen var så mör. Jag kan bara föreställa mig hur tillfredsställande det måste ha varit. Provade du några aptitretare? Ja, vi hade några samosas också, och de var krispiga och fyllda med kryddad potatis. Låter fantastiskt. Jag älskar en god samosa som förrätt. De satte verkligen tonen för måltiden. Exakt. Jag tror att en bra måltid börjar med goda aptitretare. Vi borde åka dit tillsammans någon gång. Lektion 2. Traditionell mat. Det är imponerande. Om du provar traditionell mat bör du definitivt besöka dem. Jag har hört att maten där är otrolig, speciellt pastan och pizzan. Ja, du hittar några av de bästa rätterna som är gjorda med färska, lokala råvaror. Jag kan inte vänta med att smaka på äkta italiensk mat precis där det har sitt ursprung. Exakt. Varje region har sina specialiteter, så det finns så mycket att utforska. Det låter som ett kulinariskt äventyr. Vad skulle du rekommendera att prova först? Jag tror att det skulle vara ett utmärkt val att börja med en klassisk romersk rätt som cacio e pepe. Det låter läckert. Jag ska se till att lägga till det på min måste-testa-lista. Definitivt. Låt oss planera en resa tillsammans för att uppleva alla fantastiska smaker. Lektion 3. Lärande genom dokumentärer. Du kan lära dig mycket av att se en dokumentär. Jag tittar på dokumentärer med honom ibland. Det är ett fantastiskt sätt att få kunskap. Vilka ämnen brukar ni utforska tillsammans? Vi har tittat på en mängd olika ämnen, från natur till historia. Det är alltid upplysande. Absolut. Dokumentärer kan erbjuda så olika perspektiv och insikter. Ja, och de skapar ofta fantastiska samtal efteråt om vad vi har lärt oss. Jag älskar det. Det är ett underbart sätt att engagera sig i materialet och fördjupa förståelsen. Exakt. Vilken är den senaste dokumentären du tyckte var särskilt intressant? Jag såg en om havet och dess ekosystem. Det var både vackert och alarmerande. Det låter fängslande. Det är viktigt att vara medveten om miljöfrågor. Lektion 4. Förberedelser inför vintern. Du har rätt. Jag borde fokusera på mina styrkor och vara självsäker när vintern närmar sig. Absolut. Att ta till sig dina styrkor kan hjälpa dig att tackla utmaningar mer effektivt. Ja, och med det kalla vädret kommer jag att behöva det självförtroendet för att hålla mig aktiv och engagerad. Exakt. Det är lätt att känna sig trög på vintern, men att fokusera på det du gör bra kan motivera dig. Jag håller med. Att sätta upp några personliga mål för säsongen kan hjälpa mig att hålla humöret uppe. Det är en bra idé.
Kanske kan du planera några roliga utomhusaktiviteter för att njuta av vintern. Ja, och jag skulle också kunna arbeta med inomhushobbyer som jag brinner för. Definitivt. Att balansera både inomhus- och utomhusaktiviteter kan göra säsongen njutbar. Jag känner mig redan mer motiverad. Låt oss göra en plan för att omfamna vintern tillsammans. Lektion 5. Smarta dryckesval. Det är ett smart tillvägagångssätt. Vad sägs om drycker? Är du medveten om vad du dricker? Ja, jag försöker vara uppmärksam på mina dryckesval, speciellt när det kommer till återfuktning. Exakt. Att hålla sig hydrerad är avgörande för att behålla energi och fokus under hela dagen. Absolut. Jag föredrar vatten, men jag tycker också om örtteer för deras hälsofördelar. Det är en bra idé. Örtteer kan vara lugnande och ge olika näringsämnen. Ja, och jag tror att det är viktigt att vara uppmärksam på sockerintaget också. Definitivt. Att begränsa sockerhaltiga drycker kan göra stor skillnad i den allmänna hälsan. Jag håller med. Låt oss utforska några hälsosamma drycker tillsammans under vår nästa utflykt. Det låter perfekt. Jag ser fram emot att upptäcka nya favoriter med dig. Lektion 6. Produktiva morgnar. Jag vaknade vid 6:30 idag. Jag försöker alltid börja min dag tidigt. Det är imponerande. Att vakna tidigt kan verkligen sätta en positiv ton för dagen som kommer. Ja, det ger mig extra tid att planera min dag och njuta av en lugn morgonrutin. Absolut. Jag tycker att de lugna stunderna hjälper mig att känna mig mer centrerad. Exakt. Jag brukar ta lite tid att meditera och dricka mitt kaffe innan jag dyker in i uppgifter. Det låter härligt. Jag borde försöka införliva en sådan morgonrutin. Jag rekommenderar det starkt. Det kan göra stor skillnad i hur du tar dig an dagen. Jag är inspirerad. Jag ska ställa in alarmet lite tidigare i morgon för att se hur det känns. Bra idé. Jag kan inte vänta på att höra hur det går för dig. Lektion 7. Säkerhet till sjöss. I framtida fall beordrades fartyg att bära tillräckligt med livbåtar för säkerheten. Det är en avgörande förordning. Att säkerställa säkerheten till sjöss är av yttersta vikt. Exakt. Att ha tillräckligt med livbåtar kan betyda skillnaden mellan liv och död i nödsituationer. Absolut. Det är viktigt att vara förberedd på alla situationer som kan uppstå. Ja, och det är intressant att se hur säkerhetsstandarder har utvecklats över tiden. Jag håller med. Att lära sig av tidigare incidenter leder till bättre praxis och regler. Ja, och jag tror att det är viktigt för alla som är inblandade i maritima verksamheter att prioritera säkerheten. Definitivt. Medvetenhet och beredskap kan avsevärt öka säkerheten till sjöss. Jag är glad att vi diskuterar detta. Det är avgörande för säkerheten för alla passagerare och besättning. Lektion 8. Skolanläggningar. Gymnastiksalen är där eleverna har idrottslektioner, och där hålls också danser. Det är intressant. Det ska vara ett centralt nav för studentaktiviteter och evenemang.
Ja, det är där eleverna kan bygga lagarbete och hålla sig aktiva. Absolut. Fysisk utbildning spelar en så viktig roll i en väl avrundad utbildning. Exakt. Dessutom skapar danser i gymnastiksalen en rolig atmosfär för umgänge. Ja, och det är ett bra sätt för studenter att knyta an utanför akademiker. Jag tror att det är viktigt för skolor att ge möjligheter till fysiskt och socialt engagemang. Definitivt. Det hjälper till att skapa en känsla av gemenskap bland eleverna. Jag är glad att vår skola betonar dessa aktiviteter som en del av den övergripande upplevelsen. Lektion 9. Måltidsplanering. Låter läckert. Vad sägs om ett tillbehör till vår måltid? Vad sägs om rostade grönsaker? De är lätta att tillaga och kompletterar många huvudrätter. Det är en bra idé. Rostade grönsaker kan ge så mycket smak och färg till tallriken. Exakt. Dessutom är de hälsosamma och packade med näringsämnen. Ja, och de kan anpassas med olika kryddor för att passa vår smak. Absolut. Jag tror att lägga till lite örter och kryddor kommer att förbättra deras naturliga smaker. Låt oss se till att inkludera en mängd olika grönsaker för en färgstark och näringsrik maträtt. Bra plan. Vi måste hämta lite färskvaror när vi handlar. Jag är spänd på att se hur vår måltid passar ihop. Lektion 10. Oväntade samtal. Jag hade ett intressant samtal med en främling häromdagen. Är det inte fantastiskt hur oförutsägbart livet kan vara? Ja, det är det verkligen. Ibland träffar man de mest fascinerande människorna på de mest oväntade platser. Exakt. Det samtalet öppnade mina ögon för nya perspektiv som jag inte hade funderat på tidigare. Jag älskar det. Att engagera sig i olika synvinklar kan berika vår förståelse av världen. Absolut. Det är en påminnelse om att alla har sin egen historia och sina erfarenheter att dela med sig av. Ja, och att vara öppen för dessa möten kan leda till meningsfulla kopplingar. Jag håller med. Jag tycker att vi borde anstränga oss för att söka upp mer av dessa interaktioner. Definitivt. Det kan leda till underbara samtal och nya vänskaper. Jag är exalterad över möjligheterna. Låt oss börja bli mer äventyrliga i våra sociala interaktioner. Lektion 11. Hula-dansare. Jag såg nyligen några hula-dansare som underhåller turister, och det var en så fängslande upplevelse. Det låter fantastiskt. Jag har alltid beundrat hula-dansarnas skicklighet och grace. Ja, de bär vackra kjolar gjorda av långa löv, vilket bidrar till det visuella överklagandet av deras prestationer. Absolut. De levande färgerna och rörelserna skapar en sådan fascinerande atmosfär. Jag blev imponerad av hur de berättar historier genom sin dans. Det är verkligen en konstform. Ja, och det är fascinerande att tänka på den kulturella betydelsen bakom varje rörelse. Exakt. Det är inte bara underhållning, det är ett sätt att bevara tradition och dela historia. Jag älskar det. Att uppleva sådana föreställningar kan fördjupa vår förståelse för olika kulturer.
Helt klart. Jag tycker att vi borde leta efter fler sådana evenemang att njuta av och lära av. Lektion 12. Pumpatraditioner. Det är väldigt ovanligt i varje hus att ha en mycket stor rund orange grönsak som kallas pumpa under hösten. Ja, det är fascinerande hur pumpor blir en sådan stapelvara för höstfirande. Absolut. De är inte bara för dekoration. De används också i så många läckra recept. Jag vet. Pumpapaj är en klassiker, men jag älskar att prova olika rätter, som pumpasoppa. Ja, och processen att skära pumpor till Halloween är en så rolig tradition. Exakt. Det är ett kreativt sätt att komma in i feststämningen, och det är för samman familjer. Jag håller med. Dessutom kan de användas på så många sätt, från mat till konst. Ja, och det är fantastiskt att se hur de inspirerar så många säsongsbetonade aktiviteter. Jag tycker att vi borde planera en pumpaskärningskväll. Det skulle vara ett fantastiskt sätt att fira säsongen. Lektion 13. Färska produkter. Det finns morötter, sallad, kål, gurka och bönor att lägga ut på marknaden den här veckan. Det låter som ett bra urval. Färska råvaror ger alltid så mycket smak till måltiderna. Absolut. Jag älskar hur levande och krispigt allt ser ut när det är nyskördat. Ja, och det är ett underbart sätt att uppmuntra hälsosamma matvanor. Exakt. Dessutom blir det ännu roligare att veta var maten kommer ifrån. Jag håller med. Att handla på lokala marknader kan också stödja våra lokala bönder. Ja, och det är ett utmärkt tillfälle att lära sig mer om säsongens råvaror. Jag älskar det. Låt oss planera en resa till marknaden för att hämta några färska ingredienser i helgen. Låter som en plan. Jag kan inte vänta med att se vilka läckra måltider vi kan skapa tillsammans. Lektion 14. Uppgraderingsplaner. Det är ett bra erbjudande. Vi kommer definitivt att överväga att uppgradera när tillfälle ges. Absolut. Uppgradering kan förbättra vår upplevelse avsevärt, särskilt om det kommer med ytterligare fördelar. Ja, och det är alltid trevligt att njuta av lite lyx när du reser eller deltar i evenemang. Jag håller med. Det kan göra stor skillnad i komfort och övergripande njutning. Exakt. Plus, om uppgraderingen inte är för dyr, är det ofta värt det för de extra förmånerna. Ja, och det är spännande att fundera på vilka förbättringar vi kan få. Jag tycker att vi bör hålla utkik efter erbjudanden som kan göra det möjligt för oss att uppgradera. Definitivt. Det är alltid bra att vara förberedd på sådana tillfällen. Jag ser fram emot att se vilka alternativ vi har. Det kan vara en stor förbättring. Lektion 15. Australiens storlek. Länderna i världen är olika, och trots sin stora storlek har Australien inte så många människor som man kan förvänta sig. Det är sant. Det är förvånande hur mycket mark det finns jämfört med befolkningstätheten. Ja, och mycket av landet är obebott, vilket skapar ett så unikt landskap. Absolut. Det är intressant att tänka på hur det påverkar kulturen och livsstilen där. Exakt.
Viddigheten möjliggör några otroliga naturliga underverk och vilda djur. Ja, och det är fascinerande hur människor anpassar sig till att bo i ett så stort, öppet utrymme. Jag håller med. Det betonar också vikten av att bevara dessa naturliga miljöer. Definitivt. Jag tror att en resa till Australien skulle ge ett så annorlunda perspektiv på livet. Jag kan inte vänta med att utforska den dag. Den står på min reseboklista. Lektion 16. Anmärkningsvärd talang. Hon spelade och stoppade showen med sin enastående talang. Hon spelade i många olika BBC-produktioner. Det låter otroligt. Det måste ha varit fantastiskt att se henne uppträda live. Absolut. Hennes förmåga att fängsla publiken var verkligen något speciellt. Ja, och det är inspirerande att se någon utmärka sig i sitt hantverk på det sättet. Jag håller med. Att titta på begåvade artister kan tända en passion för konsten hos andra. Definitivt. Det får dig att uppskatta det hårda arbetet och engagemanget bakom kulisserna. Ja, och det är fascinerande att lära sig om berättelserna bakom produktionerna hon var involverad i. Jag skulle gärna se mer av hennes arbete. Det är alltid spännande att upptäcka nya talanger. Helt klart. Låt oss slå upp hennes framträdanden och planera en visningskväll. Lektion 17. Håll dig pigg. Jag har fokuserat på konditionsträning och styrketräning på sistone, och det håller mig verkligen pigg hela dagen. Det låter effektivt. Jag har hört att en kombination av båda kan leda till bra övergripande kondition. Absolut. Konditionsträning ökar uthålligheten medan styrketräning bygger muskler och skapar en balanserad rutin. Ja, och det är ett bra sätt att förbättra både fysisk och mental hälsa. Exakt. Jag känner mig piggare och redo att ta mig an min dag efter ett bra träningspass. Jag håller med. Det är fantastiskt hur träning kan höja ditt humör och energinivåer. Jag tror att det är viktigt att hitta aktiviteter som du tycker om, så det känns inte som ett jobb. Definitivt. Jag skulle älska att testa några nya träningspass tillsammans för att hålla det fräscht och roligt. Det låter som en bra idé. Låt oss planera några sessioner för att motivera varandra. Lektion 18. Håll dig motiverad. När Didriksson erbjöds att återinföra amatörstatus, vägrade hon och ifrågasatte vad hon ansåg vara orättvisa i systemet. Det är verkligen inspirerande. Det krävs mycket mod för att stå upp för sin tro så. Absolut. Det visar hennes engagemang för att upprätthålla integritet i sin sport. Ja, och det belyser de utmaningar idrottare möter när de navigerar i regler och förordningar. Exakt. Det är viktigt för idrottare att förespråka för sig själva och vad de tror på. Jag håller med. Hennes berättelse kan motivera andra att stå fast i sina principer, oavsett press. Ja, och det understryker behovet av rättvisa inom idrotten. Definitivt. Jag tycker att vi borde utforska fler berättelser om idrottare som har gjort liknande läktare. Bra idé. Att lära sig om deras resor kan vara både inspirerande och lärorikt. Lektion 19. Stark karaktär.
Hon är väldigt stark. Jennifer är gift och hennes man är lärare. Det är underbart. Det är trevligt att se starka individer som stöttar varandra i sina karriärer. Absolut. Deras partnerskap måste fyllas med ömsesidig respekt och förståelse. Ja, och att ha en stödjande make kan verkligen hjälpa till att nå personliga mål. Exakt. Det är inspirerande att se hur de balanserar sina professionella och personliga liv. Jag håller med. Starka relationer leder ofta till större prestationer för båda parter. Ja, och det är fantastiskt att höra om par som uppmuntrar varandras passioner. Jag tycker att vi borde fira de berättelserna mer. De kan motivera andra. Jag håller helt med. Låt oss hitta fler exempel på starka partnerskap att dela med oss av. Lektion 20. Mötesförberedelser. Jag har allt material som behövs för mötet. Ja, jag har alla relevanta dokument redo. Det är fantastiskt. Att vara väl förberedd kan verkligen göra skillnad för hur mötet går till. Absolut. Att ha allt organiserat hjälper till att säkerställa att vi täcker alla viktiga punkter. Ja, och det kan öka vårt självförtroende när vi presenterar våra idéer. Exakt. Jag tror att det skulle vara till hjälp att granska dokumenten en sista gång innan vi börjar. Bra idé. Det hjälper oss att känna oss säkrare och redo att svara på alla frågor. Ja, och det är viktigt att se till att vi har visuella hjälpmedel eller presentationer. Jag håller med. Dessa verktyg kan avsevärt förbättra vår kommunikation under mötet. Jag är glad att vi är på samma sida. Jag tror att vi kommer att göra ett starkt intryck. Lektion 21. Forntida ruiner. Jag tycker att antika ruiner är fascinerande, så Grekland skulle vara min favorit för ett resmål. Det låter otroligt. Greklands historia och arkitektur är verkligen anmärkningsvärd. Absolut. Att utforska platser som Akropolis i Aten skulle vara en dröm som går i uppfyllelse. Ja, och att uppleva den rika mytologin bakom dessa ruiner ger så mycket djup till besöket. Exakt. Det är häpnadsväckande att tänka på historierna som dessa gamla strukturer kunde berätta. Jag håller med. Dessutom måste de vackra landskapen som omger ruinerna vara hisnande. Ja, kontrasten mellan gammal sten mot den blå himlen och havet är fantastisk. Jag kan bara föreställa mig vilka bilder vi kunde ta. Det skulle vara ett fotografparadning. Definitivt. Låt oss planera en resa till Grekland och fördjupa oss i dess historia och skönhet. Lektion 22. Båttursvyer. Du kan också njuta av en båttur på floden Moldau för panoramautsikt över staden. Det låter underbart. Att se staden från vattnet måste ge ett unikt perspektiv. Absolut. Arkitekturen längs floden är fantastisk, särskilt de historiska byggnaderna. Ja, och jag älskar hur reflektionerna på vattnet kan skapa så vackra bilder. Exakt. Det är som en rörlig målning när du glider längs floden. Jag kan föreställa mig hur avkopplande det skulle vara, särskilt med vattnets milda ljud.
Ja, och det är ett bra sätt att ta en paus från att gå runt i staden. Jag håller med. Dessutom skulle det vara ett utmärkt tillfälle att ta några otroliga bilder. Låt oss se till att inkludera en båttur i vår resplan när vi besöker. Lektion 23. Väderkontroll. Du kollar väderprognosen. Visst, jag ska kolla om vi behöver packa något speciellt. Det låter bra. Det är alltid klokt att vara beredd på alla väderförändringar. Absolut. Jag skulle hata att bli fångad utan paraply om det plötsligt regnar. Ja, och packningslager kan hjälpa oss att hålla oss bekväma oavsett temperatur. Exakt. Lite planering kan göra stor skillnad i vår reseupplevelse. Jag håller med. Låt oss också tänka på alla aktiviteter vi kan göra som kan påverkas av vädret. Ja, om det är soligt kanske vi vill planera fler utomhusutflykter. Och om det regnar kan vi leta efter inomhusattraktioner att njuta av istället. Jag tror att vi är på rätt väg. Låt oss hålla ett öga på prognosen inför vår resa. Lektion 24. Äta på en budget. Jag förstår. Vad sägs om mat? Några förslag på att äta på en budget när du reser? Ja, jag tror att prova lokal gatumat kan vara ett fantastiskt sätt att spara pengar och uppleva autentisk mat. Exakt. Gatuförsäljare har ofta läckra alternativ som är mycket billigare än restaurangmåltider. Ja, och du kan hitta unika smaker som du kanske inte får på en sittande plats. Jag håller med. Dessutom är det ett bra sätt att fördjupa dig i den lokala kulturen. Absolut. Ett annat tips är att leta efter marknader där du kan köpa färskvaror och snacks. Det är en smart idé. Att packa en picknick kan också vara ett roligt och ekonomiskt sätt att njuta av måltider. Ja, det låter oss äta när och vad vi vill medan vi utforskar. Jag tycker att vi bör undersöka lokala rekommendationer för budgetvänliga alternativ i förväg. Lektion 25. Fysisk aktivitet. Ganska användbart för första surfning, men sant. Vi bör se till att schemalägga fysiska aktiviteter också. Ja, att införliva träning i vår rutin kommer att hålla oss energiska under vår resa. Exakt. Det är lätt att förbise fysisk aktivitet när du är upptagen med att utforska. Absolut. Att planera några promenader eller vandringar kan hjälpa till att balansera vår sightseeing. Ja, och det låter oss ta in sevärdheterna samtidigt som vi håller oss aktiva. Jag älskar den idén. Dessutom kan det vara ett bra sätt att upptäcka gömda pärlor utanför allfartsvägarna. Definitivt. Låt oss inkludera några utomhusaktiviteter i vår resplan för att hålla balansen. Jag ser fram emot det. Det kommer att göra vår resa ännu mer tillfredsställande. Ja, låt oss se till att vi prioriterar både utforskning och vår hälsa. Lektion 26. Helgplaner. Hur är det med dig? Samma här. Jag kan aldrig motstå ett bra helgäventyr. Jag håller helt med. Helger är den perfekta tiden att utforska nya aktiviteter och platser. Ja,
och det känns uppfriskande att bryta sig loss från rutinen och prova något nytt. Absolut. Har du några specifika planer för denna helg? Jag tänkte besöka en lokal festival. De brukar ha bra mat och underhållning. Det låter kul. Jag vill gärna gå med dig. Festivaler är alltid livliga och spännande. Stor. Låt oss kolla schemat och se vilka händelser som händer. Ja, och vi kan också leta efter konstutställningar eller utomhusmarknader att utforska. Jag kan inte vänta. Det kommer att bli en helg fylld med nöje och utforskande. Lektion 27. Framtidsplaner. Hej, vad har du för planer för framtiden? Jag funderar på att ta en magisterexamen. Det låter som en fantastisk möjlighet. Vilket område funderar du på att studera? Jag är intresserad av miljövetenskap. Jag vill påverka hållbarhet positivt. Det är beundransvärt. Vi behöver fler passionerade individer inom det området för att driva förändring. Jag håller med. Jag tror att utbildning kan ge oss möjlighet att ta itu med pressande miljöfrågor. Absolut. Har du funderat på vilka skolor du kan söka till? Ja, jag tittar på några program som fokuserar på praktiska lösningar och forskning. Det låter lovande. Det är viktigt att välja ett program som passar dina mål. Ja, och jag är exalterad över möjligheten till praktiska inlärningsupplevelser. Lektion 28. Spåra mina framsteg. Jag har försökt att hålla mig motiverad. Jag sa realistiska mål och spåra mina framsteg. Det är ett smart tillvägagångssätt. Att sätta upp uppnåbara mål kan verkligen hjälpa till att behålla motivationen över tid. Exakt. Det känns givande att se små framsteg, vilket håller mig igång. Ja, och genom att spåra dina framsteg kan du fira dessa segrar på vägen. Jag håller med. Det är motiverande att se tillbaka och se hur långt jag har kommit. Definitivt. Har du hittat några specifika metoder som hjälper dig att hålla dig på rätt spår? Jag har börjat använda en dagbok för att registrera mina mål och reflektioner, vilket har varit till hjälp. Det är en bra idé. Att skriva ner saker kan förtydliga dina tankar och avsikter. Ja, och det gör att jag också kan anpassa mina mål efter behov, vilket är viktigt. Lektion 29. Detaljerade förslag. Låt oss presentera ett detaljerat förslag för det kommande projektet. Vad sägs om att inkludera kostnadsberäkningar? Det låter som en gedigen plan. Att tillhandahålla kostnadsuppskattningar kan hjälpa vårt team att förstå budgeten bättre. Exakt. Det visar också att vi är noggranna och ansvarsfulla med vår planering. Ja, och det kan hjälpa oss att tidigt identifiera eventuella ekonomiska utmaningar. Jag håller med. Låt oss bryta ner kostnaderna för varje komponent i projektet för att göra det tydligt. Bra idé. En tydlig uppdelning gör det lättare för alla att följa. Ja, och det kan främja transparens och förtroende bland teammedlemmarna. Absolut. Jag tror att vi är på rätt väg för att skapa ett heltäckande förslag.
Jag kan inte vänta med att slutföra det och presentera våra idéer. Lektion 30. Uppfriskande utrymmen. Vi kan ge det ett fräscht utseende med lite färg. Det är en bra idé. Absolut. Ett nytt färgskikt kan helt förvandla ett utrymme och få det att kännas mer inbjudande. Ja, och det är relativt billigt jämfört med andra renoveringar. Exakt. Dessutom kan att välja rätt färger förändra stämningen i ett rum avsevärt. Jag håller med. Har du funderat på vilken färgskala som skulle fungera bäst? Jag lutar mot mjuka, varma toner. De skapar en mysig och välkomnande atmosfär. Det låter härligt. Jag tror att de färgerna verkligen skulle lysa upp utrymmet. Ja, och vi kan till och med lägga till några accenter med olika dekorelement. Jag är exalterad över det här projektet. Låt oss planera en dag för att börja måla tillsammans.